Efter en lång väntan, er favoritpodd är äntligen tillbaka. Ny miljö, uppdaterad, förbättrad. Den dynamiska duon Dante och Tim är redo. Med gäster, gott skratt och argumentationer. Ni kan garanterat förvänta er en hel del. Fotbollstouchen säsong 3. Mina damer och herrar, varmt välkomna till Fotbollstouchen avsnitt 9, säsong 3. Säsongens sista avsnitt, och mina damer och herrar, det här kommer inte vara ett vanligt avsnitt. Nej, alla ni där hemma, ni kommer kunna ta er frulle i lugn och ro och lyssna på en speciell man. En person som jag verkligen sitter fram emot att komma hit i den här studion. För det är detta sportchef för AIK och BP, Sveriges främsta ungdomsutvecklare, som tränat de största talangerna i hela vårt land. Han har tagit fram namn som Gökeres, bröderna Ekdal, Bergvall, Kulusevski och många, många fler. Peter Kisvaludi. Välkommen Peter. Stort tack. Väldigt roligt att du är här och gästar, eller hur Dante? Det har varit verkligen enda våra taget sedan början. Ja, faktiskt. Och du har gjort en fin introduktion här. Du missar inte med dem. Nej, men du Peter, vi är ju här för att prata om allt möjligt lite grann med dig. Du är ju ett namn där hemma som alla ungdomar ser upp till. Du har tagit fram många, många talanger. Och jag har faktiskt lyssnat på din bok. Och jag tänkte gå in på lite på dig då först. Vi kan börja lite. Vem är du liksom? Tänk gå in på det. Ville du bli fotbollsproffs när du var ung? Självklart ville jag bli fotbollsproffs när jag var ung. Jag spelade i BP. Jag började spela i BP när jag var 6 år. Men när jag var 14 år, 1980... Då jag spelade BP 66 lag 1 då, i första laget där i BP, som man numera kallar för akademilag nu för tiden. Men jag var inte tillräckligt bra. Jag var precis utanför startelvan och jag fick inte lira så mycket. Och min dröm var ju att bli, men jag förstod ganska tidigt att jag inte skulle bli det. Så redan som 14 år i 1980 så gick jag min första ungdomstränarkurs och började träna smågrabbar. Men märkte du då, när märkte du så här, okej, vet du vad, det här, det är inte på plan. Jag kommer göra det, det vid sidan av planen lite grann. Ja, men jag hade hållit igång ganska mycket redan innan. Jag var på kollo när jag var liten. Mina föräldrar skickade iväg mig fem. Nu för tiden så är man ju på kollo 7-10 dagar. Mm. Då när jag var liten, jag är ju så gammal. Men då var man på kollo 50 dagar. Oj, 50 oj, dagar, oj, oj. Hela sommaren. Då när jag var på kollo, då sa Klatte, våran föreståndare. Han bara, Peter, vi måste snacka med dig. Jag tänkte, vad fan är det nu då? Då är det så här, för jag satt och bokade på matcher med alla andra koll om fotbollsmatcher. Och han sa det att vi kan inte spela fotboll varje dag här på kollo. Så att det var redan, jag började tidigt liksom och samla ihop och kallade alla, hela laget med laguppställningar. Satte upp vilka som var kallade till dagens match på kollo. Jag var 11-12 år. Ja, 11-12 år och redan tränare. Jag började tidigt. Man kunde spåna upp att det skulle bli som det blev. Ja, faktiskt. Men du, hade du ett sådär, alltså vad var det som gjorde att du fick passion för fotbollen från grund av botten? Alltså jag har ju så här personligen, varför jag gillar fotboll, det var Fernando Torres när jag var liten. Jag såg han göra det målet mot Tyskland EM 2008. Det var såhär barnminnen liksom, och bara, där fattar jag, det här är sport jag älskar. Har du något såhär, det är därför jag gillar fotboll? Det målet du pratar om, det är ett klassiskt mål tycker jag när man pratar om spelförståelse. Mm. Både Xavi och Iniesta är med, är inblandade i det målet. Och jag vet precis hur det ser ut och allting. Och det brukar man ha som en instruktionsfilm som jag brukar ha till mina lag som jag tränade. Man ser hur de vrider på huvudet långt innan de får passningen. Och sen så, de tittar inte ens på Torres utan de bara slår bollen utan att titta. För de har ju liksom redan... liksom har haft koll på så många dragningar på huvudet går så de ser det steget innan. Först var på din fråga. Så är det så att min passion har ju alltid varit att jag älskar ju fotboll. Jag är ju sån här, jag kan ju stanna till när jag åker liksom, när jag åker förbi Ängby IP ute i Bromma, då kan jag bara stanna till bara för, och så kan jag gå av bilen och bara stå av och njuta på liksom att det är små killar eller små tjejer som står och spelar fotboll där inne eller har en träning. Det är alltid intressant att se hur de tänker när de tränar, träningsupplägg och allting sånt där. Och rätt träning för rätt ålder, det är ju en av mina stora grejer som jag trycker oerhört hårt på. Så att jag är sån här fotbollsnörd, jag kan bara stanna och titta på ungdomsboll, jag älskar just ungdomsboll. Däremot så är jag inte sån där som att jag måste se den här matchen i Champions League. Okay. Det är jag inte på liksom tisdagskvällen och onsdagskvällen, utan då kan jag prioritera andra saker. Däremot så tycker jag vissa saker, ungdomsboll ligger mig varmt om hjärtat. Mm. Förstår det. Och jag tänkte just prata om ungdomsfotboll, det är ju såklart temat lite grann i det här podcastavsnittet. Du säger i din bok några meningar som jag tycker är väldigt intressanta. Du säger fult att tävla, fult att vinna nu för tiden, farligt att förlora. Tycker det var rätt starka ord ändå som beskriver kanske dagens fotboll i Sverige. Om vi liksom, är vi i Sverige rädda lite grann?
Jag tror att vi är rädda. Jag har ju blivit lite, jag ska inte säga att jag har blivit slagpåse, men jag är den som vågar stå upp för att jag tycker att vi ska ha en bättre organiserad fotboll från 8 års ålder. Och jag vill poängtera med att jag är jävligt noga med att alla ska få spela fotboll. Mm. Alla ska få spela fotboll. Alla är välkomna att spela fotboll. Det är absolut ingen utslagning det handlar om. Däremot så tycker jag att alla ska få spela på den nivån man är på. Mm. Ligger man väldigt långt framme, då ska man få chans och vill man träna 3-4 dagar i veckan fast man är 8 år, då ska man få göra det. Man ska inte behöva placera sig in i ett fack att ah, men vi ska inte storsatsa här, vi ska träna 2 dagar i veckan. Ja, det finns de som vill träna 1-2 dagar i veckan, men sen finns det ju barn som vill träna 3-4-5 dagar i veckan. Mm. Och då ska vi låta alla göra det. Så alla ska spela fotboll på sina villkor, ja. Lite så. På sina villkor och på den nivån man hör hemma, tycker jag. För att jag anser också att det är alltid mycket roligare att lyckas med sin fotboll. Mm. Det vill säga att är jag lite en sämre spelare, då kanske inte jag ska spela med de allra bästa, för att då kanske inte jag kommer få bollen så många gånger, jag kommer inte lyckas med mina saker. Det är roligare att gå ner 1 eller 2 snäpp, få lyckas med en dribbling och en dragning, få göra mål och få känna den lyckan och få självförtroende och få börja bygga därifrån. De som har kommit lite längre, de ska få spela med de andra som har kommit lite längre. Det är det jag står för. Så alla ska kunna spela fotboll på sina villkor. Men absolut. Det har ju blivit också lite så här, jag själv är faktiskt fotbollstränare i ett PT-lag här i Stockholm, bara SNJK heter det. Ja. Och det är ju så här, det är ju lite politik i hela det där, hur man ska hantera det, på vilket sätt. Alltså, föräldrar börjar klaga om en spelare får spela mer än andra. Och det blir svårt där, kan jag tänka mig, att du har haft många föräldrar som har varit på dig under många år. Hur brukar du handskas mot föräldrar som klagar liksom? Som klagar, jag tror så här, jag tror på väldigt mycket information till föräldrarna innan du kör igång. När jag har tagit ett nytt lag i BP, då samlar jag alltid alla spelare och alla föräldrar till ett möte. Spelare och föräldramöte. Och då har jag förberett en PowerPoint och det börjar med att presentera mig själv och så trycker jag pang. Det här är jag. Ni kan alltid lita på att jag kommer alltid rätt förberedd till träning. Jag har planerat mitt träningspass. Bollarna är pumpade, västarna är tvättade. Jag har de här konerna där. Jag kommer vara där minst 25-30 minuter innan. Mm. Jag dukar upp och tar hand om killarna när de kommer till mig. Det jag förväntar mig av er föräldrar, det är följande. Och sen så drar jag deras punkter. Med att de står alltid på motsatt sida vid match mot avbytarbåset. Man hejar alltid på i positiva ordalag. En av de viktigaste punkterna tycker jag är att man pratar aldrig om andras barn. Det är en av de känsligaste sakerna man kan gå in på. Det är att stå där. Varför får han spel och inte hans minst? Kolla, oj vilken passning, kolla Kalle, han missar den där, oj vad dålig han är. Alltså, det där är så känsligt att prata om andras barn. Ja. Så det tror jag är jätteviktigt. Men det är massa olika grejer som jag går igenom med dem. Och att de ska lita på den verksamheten jag har. Men jag tänkte... om det är så att de inte litar på mig, då är det bättre att de går till ett annat lag, brukar jag säga. Och sen så drar jag dessutom med killarna när de sitter där, eller tjejerna, att det här gäller för er. Pang. Ni ska vara där i tid. Ni ska vara rätt förberedda, det vill säga att ni har sovit ordentligt, att ni har ätit ordentlig frukost, om vi har morgonmatch eller vad det nu är. Att ni har druckit vatten, att ni har rätt utrustning med er, att ni har liksom alla de allt ska vara med. Allt ska vara på plats. Allt ska vara med. Men vad, nu när jag bara lyssnar, du är liksom vår främsta talangutvecklare, liksom du har så mycket erfarenhet i nacken. Jag menar bara så här, var kommer allt det här ifrån? Det kan inte bara vara ett kollo där du liksom la upp att du lärde dig allting så här snabbt. Jag har ju läst och hörde i din bok att det tog många år innan du fick träna ditt första akademilag. Absolut. Hur gick vägen fram till att du tränade ett akademilag? Men 1980, då fick jag ett lag. Jag var 14 år gammal då. Jag är 56 år idag, jag fyller 57. Och det är klart att med tiden så blir du erfaren och bättre såklart. Men jag hade ett breddlag mellan 1980 till 84 och sen då 1984 till 88 så tog jag toppat andra lag i BP, 74 lag 2. Och sen då 1989 då var jag 23 år gammal, då var det min stora dröm, då fick jag ett första lag i BP och det var det jag hade jobbat extremt hårt för. Och då man går alla ungdomstränarkurser och sen så åker man på olika studiebesök och hit och dit, utländska klubbar och man tittar på andra tränare, vad som man har som sina idoler på ungdomssidan och lite sånt där som man lär sig hela tiden. Jag var nere på elitpojklägret som numera heter Rikslägret nere i Halmstad. Jag var där första gången 1986. Jag var 20 år gammal. Då var det jag och några föräldrar. 1989 åkte jag tillbaks med Tommy Söderström i Brommapojkarna. Och jag och Tommy var där. Då var det Åke Kallenberg där från Malmö FF och Peter Johansson från Örebro. Och Peter Samora från IFK Göteborg. Sen var det inte en enda scout, inte en enda agent. Det var ingen, det var helt lugnt. Det var knappt några föräldrar där. Så allting har ju trissats upp något oerhört. I mitten på 90-talet där,
95, 96, 97, då började liksom larmet gå att fan, nu ska, då var det lite trendigt. Alla skulle åka ner till elitpojkläger vecka 27 i Halmstad. men det var ju värsta grejen när vi var unga också, att det här elitpojklägret, det var ju verkligen en stor grej som man skulle åka till. Det har ju blivit ännu större. Det är ju som de här statslagsuttagningarna nästan. Men vad var det som... Alltså, men då fortsatte i alla fall. Då tog jag 77-1, då hade de i 4 år. Sen tog jag 79-1, hade de i 2 år. Sen tog jag 81-1, de hade jag i 3 år. Samtidigt som jag hade 81-erna så blev jag sportchef i Café Opera som jag var med och bildade då i början på 90-talet. Och vi började i division 8 då 1992. Där var jag med som spelare först. Sen blev jag sportchef då 94. Och då var jag både sportchef där för A-laget, för vi hade ju bara ett lag. Och sen så var jag tränare för BP's akademilag. Och det gick ju väldigt bra för Café Opera. Vi gick ju hela vägen upp till Superettan. Wow. Och var 3 år i Superettan. Första året då, 2000, så kom vi femma. Andra året sexa och tredje året femma. Och sen värvade jag över till AIK då, som så blev sportchef där. Det var tufft i AIK. Vi låg 18 miljoner back när jag kom dit. Så det var en tuff resa. Tuff resa. Ja. Men vi kommer komma in på det här med AIK-tiden också och sportchefrollen. Var lite snabbt, vad är den största skillnaden mellan att vara tränare och sportchef? Liksom använder du dina kunskaper som tränare också när du jobbar som sportchef? Jag tror så här att det är självklart att man kan använda sina kunskaper hela tiden på olika sätt. Som sportchef, om du har jobbat som tränare och varit där, så ser man också utifrån annorlunda in i spelargruppen, tycker jag. Jag ser ju liksom att tränarna kanske borde ta upp den här spelaren och prata med han nu, och alltså man ser det på ett annorlunda sätt, tror jag. Som är jäkligt nyttigt också. Sen är det ju klart att man vet hur det funkar i omklädningsrummet runt om och allting. Du måste ha den erfarenheten också. Jag tror att det är viktigt. Intressant, Peter. Jag vill bara säga till det här, ni som är och lyssnar, det är väldigt roligt att ni är här på förmiddagen och lyssnar på Fotbollstouchen avsnitt 9. Och glöm inte också att följa Sporttouchen lite överallt på TikTok, på YouTube och lyssna på Spotify. Tack för den grymma supporten. Det här är säsongens sista avsnitt. Det har gått väldigt, väldigt bra. Men du, Peter, jag tänkte gå in lite mer på fotbollsmässigt då. Hur utvecklar man en spelare? I vilka faser? Du beskriver det väldigt bra i din bok. Ja. Om vi kan ta det lite här då. I vilken ålder gör man vad? Jag tror så här att man pratar om the golden age, den gyllene åldern. Och det är ju 8-12, 8-13 år, beroende på var du ligger i utveckling, den fysiska utvecklingen. Men de åren, de går inte att få tillbaks. Det är ju gyllene åldern för teknikinlärning. Vid 12-13 års ålder börjar komma in i förpubertet. Och det innebär också att när du kommer in i förpubertet, då blir du också stelare i kroppen. För kroppen växer som mest då, muskelmässigt och på längden. Och det innebär också att när du stelar i kroppen, då blir också inlärningsfasen för teknikinlärning mycket större. Då pratar vi liksom om allt från passningsteknik till dribblingsteknik till vändningsteknik, alltså skottteknik, allting. Och jag tror ju väldigt mycket på att det man lär sig under de åren, det har du med dig resten av karriären. Okay. Så jag tror på extremt mycket på att jobba med teknisk inlärning 8-12, 8-13 år. Sen fortsätter man att jobba med det såklart sen också. Men just då ska man fokusera på det och den taktiska biten, det vill säga spelförståelsen. För jag tror att spelförståelsen är viktigare och viktigare. Har du inte spelförståelse, men du är väldigt teknisk och kan stå och jonglera till 3000, det kommer inte hjälpa dig på plan. Okay. Utan jag pratar liksom ofta om att spelar ingen roll hur snabb du är om du inte vet när du ska springa. Det spelar ingen roll hur tekniskt du är om du inte vet när du ska passa bollen. Du måste kunna värdera hela tiden och se när du ska löpa in. Eller när du ska passa bollen. När du ska hålla i och lugna ner. Eller när du ska sätta den i djupet. Eller spela tillbaka och börja om. Så att jag tror spelförståelsen är otroligt viktig. Men just under de åren, 8-12 år, så tycker jag att man ska vara extremt noga med teknikinlärning. Hur pratar man med en ungdom i den åldern? För det känns ju lite grann som att man inte ska snacka på samma sätt som ett barn som är äldre då. Man kanske ska vara enklare i det sättet att man förklarar saker och ting. Jag tror ju att det enkla är det geniala. När killarna och tjejerna är 8 år, då behöver du inte ha jätteavancerade teknikövningar, utan det kommer vara när man ser att de börjar lära sig, de börjar sitta liksom tekniskt sett. Men jag tror ju mycket i början så tycker jag att en spelare, en boll, där du jobbar mycket med bollbehandling. Så att muskelminnet i fötterna får jobba med det. Jag tror att, och det är här jag tycker att vi ligger efter. Alltså med all respekt mot våran verksamhet vi har ute i Sverige. Men vi ligger långt, långt efter ute i Europa. De tränar extremt mycket.
deras åttaåringar i Belgien, i Holland, i Spanien, Italien, liksom you name it, Kroatien, de jobbar i Portugal. Alltså ja, de tränar väldigt mycket med sina 8, 9, 10, 11, 12-åringar. Vi är lite rädda för att träna. Och ska man bli bra i fotboll, då måste du träna fotboll. Men du kan ha en allsidig träning när du tränar fotboll. Ja. Om man nu är det ett tag sedan, men jag la ut ett rätt intressant inlägg på mitt Instagram där jag tränat 10 lag 1 och innan på uppvärmningen så skulle vi göra massa liksom kullerbytter, du ska jula, du ska slå kulle, alltså och de var ju som akrobater de här killarna. Och jag tror ju att det är jättenyttigt. Jag vet Charlie Nildén i 061, han grät när han kom hem, berättade hans mamma och pappa, för att jag hade sagt att vi ska jobba med, då var de 10 år gamla. Men vi ska jobba med kullerbytter och han kunde inte göra kullerbytter, han var rädd för det. Jag är gammal gympalärare också, så att jag fick ju jobba med det. Men den roliga där, det var att då sa jag, men då gör du kullerbyttan i sängen så där det är mjukt. Så han hade lite hemläxa, så han fick stå varje kväll och göra 3 kullerbytter framåt och 3 kullerbytter bakåt, och på morgonen när han vaknade. Så att, det lärde han sig till slut. Till slut lärde han sig det, och han kan det fantastiskt bra då. Men det är inte meningen att barnen ska gå hem och gråta. Nej. Men det, jag tror att den motoriska inlärningen också är ju jättebra om man jobbar med hela tiden. Ja. Så man inte glömmer det, och lägg in lite roliga övningar och lekar i det här när de är små. Jag tror att, men mycket boll när du tränar. Ja. Och inga köer. Låt dem liksom ha 700-800 touch på bollen första kvarten, 20 minuterna. Mm. Ja, det är väl nästan det värsta när man kommer där och det är övningar och ska du stå i led i 5-6 gubbar före dig, och sen ska du göra en och sen ska du stå och vänta igen. Men sen också just det här med, för jag såg någonting nyligen med det här om att Sverige inte har lika mycket heltidscoacher. Men liksom folk som faktiskt är heltidsbetalade av klubbar. Hur vi ligger liksom jättelångt efter andra europeiska lag eller europeiska länder med antalet klubbar som har liksom coacher som bara just är där för att träna fotbollen. Ja, det håller jag med om. Men vi kan gå tillbaka till, nu är Djurgården fotboll, men vi kan gå tillbaka till BP. BP har ju ganska små resurser om man tittar. De har ju 4000 spelare, 3000 killar, 1000 tjejer, de har ju ett enormt urval av det. Men de har ju ganska små resurser om man jämför mot mycket av storklubbarna runt om i Sverige. Men ändå så gör de något som är väldigt, väldigt bra. Och de har gjort det över lång, lång tid. De vet hur man bygger en spelare. Och det här tror jag är väldigt viktigt. Och det är ingen tillfällighet. Men de har också en akademi från 8 års ålder. Och det handlar fortfarande inte om utslagning. Utan det handlar om att vi ska, de som har kommit lite längre, som är beredda att träna 3-4 dagar i veckan när de är 8-9 år. De ska vi, måste vi också kunna ge morötter och stimulera dem och ge dem en positiv energi. Alla ska kunna spela. Jag vet ju, jag har ju 2 barn själv, nu är de gamla. Jag har en 20-åring, en 25-åring, och han som är 25, Viktor, han spelar ju 98-1. Han var ju med liksom, och de vill ju träna jämnt. De vill ju träna jämnt. Och ska inte jag tillgodose hans behov då? Ska inte jag hjälpa honom med det? Ska jag hålla tillbaka honom för att jag har några som inte vill träna så ofta? Och det här är en, det är nästan balansgång lite grann. Det är en stor balansgång. Men när man tar den här diskussionen i svensk fotboll, då är väldigt många PK, du vet, så liksom, de talar om, nej, det här är inte bra för barnen. Det här, vad är det som inte är bra för barnen att de får röra på sig? Ska de istället sitta inne och hålla på med dataspel? Eller hur, liksom, ska vi inte stimulera dem till att vara ute och göra det de älskar? Så att jag är ju någon som står på barrikaderna och slåss för svensk ungdomsboll, för jag vill att vi ska träna mera och jag vill att vi ska träna rätt. Ja, men jag tycker det är super. Och den stora grejen här tycker jag, det är att förbundet måste gå in och göra en kraftansträngning här, tror jag. Jag tror att ska vi få fram spelare. Nu är det rätt intressant, för att nu står ju våra journalister och skriver att vi har inte tillräckligt bra spelare, vi har inte, men det här är ju de som har följt debatten de senaste 10 åren vet om att vi har stått och talar om att vi måste förändra den delen. Vi måste förändra våran träning, vi måste ha bättre välutbildade föräldratränare, bättre välutbildade ungdomstränare i våra ungdomslag. Vi kan inte gå in på YouTube och se en ballövning och sen tycka att bara wow. Vi är samma. Utan man måste veta syftet med övningen, och du måste kunna gå in och instruera att håll i, titta här, hur ställer du ner foten här då? Du får inte ställa ner en så, du måste ställa ner en här i en Cruyff-vändning, för att du måste, då har du förberett det på ett annat sätt, och du måste ha mer kroppsspråk. Och det här glömmer ofta tränarna, tycker jag, utan de ser en ballövning och sen kör de igång den, och så kör de den 4-5 minuter, sen vänder de håll och kör åt andra håll 4-5 minuter, sen tar vi vatten. Det är inte en enda instruktion, fast man ser när man står där att oj herregud,
75-80% gör helt fel i den här övningen. Mm. Och ändå går man inte in och tillrättavisar. Och här tror jag att vi måste bli mycket bättre och mer hjälpsamma. Förra veckan så gjorde vi ett intressant projekt i Djurgården där jag jobbar. Mm. Vi har spelat in en liten träningsvideo med enkla teknikövningar för breddlagen som är 8-9 år, det vill säga för föräldratränarna i Djurgården. Mm. Och den får de, kommer vi kalla upp dem här i augusti-september, gå igenom alla övningar, och de får dessutom där de kan gå in och titta på alla övningar, för vi har spelat in den. Vi har spelat in den så här, vi har spelat in den med en drönare uppifrån så man ser precis liksom alla vinklar som du behöver. Och den är jäkligt bra gjord, måste jag säga. Mm. Och det här är ju som ett verktyg för dem, för att ofta med föräldratränare så kommer de med direkt stressade, hämta kidsen på fritids eller vad det är. Och sen sätter så, igång kommer de köra in snabbt som fan på parkeringen och går ut och tar ut ett bollnät och sen tänker, oj vad fan, vad ska jag göra idag? Mm. Vi ville ju hjälpa dem, avlasta dem. Förenkla jobbet. Och det här, jag ska veta att jag har en extrem respekt för alla föräldratränare som driver hela vår verksamhet i Sverige framåt. Och därför vill vi försöka hjälpa dem. Det är ungefär som jag skulle gå in på banken och sitta där och prata om fonder och allting. Jag kan inte. Nej. Och därför, jag kan tänka mig att det är väldigt många föräldrar som ja, men jag hoppar in och tränar mitt lag och tycker att det är skitkul. Och det är underbart, och de ska vi vara extremt rädda om. Men då ska vi också hjälpa dem och ge dem rätt verktyg. För att lyckas liksom. Exakt. Men om vi går tillbaka lite då till den här utlärningen och metoden då. 8-12 år, mycket boll, mycket teknik. Ska alla ungdomarna få nudda bollen hela tiden och inte stå i kö? Vad händer sen då? Vad är växlingen efter det? Nej, men jag tror att man ska fortsätta jobba med den tekniska inlärningen. Men då kanske det blir, när du börjar bli lite äldre vid 12-13, då kan du ju börja lyfta bollen kanske 25-30 meter. Då kan du börja jobba med lite mer skottteknik. Mm. Jobba med korta passningsspelet och det långa passningsspelet på ett annat sätt exempelvis. Du kan börja jobba med huvudspel som vi i Sverige inte kan. Vi kan ju inte nicka. Mm. Nej, men alltså med all respekt, men vi kan inte det. Och så fort vi kommer utanför Sverige så har vi extrema problem att nicka. Mm. Vilket framförallt när vi åker ut i Europa och möter andra lag. En annan sak som jag tycker är otroligt viktig är att våran matchning måste bli bättre här. När man sitter och pratar med akademicheferna ute i Europa, exempelvis i Italien eller i Holland, eller, de åker ju och spelar en bra match varje helg. Ja. Så medans de lagen som har kommit längre här, det vill säga akademilagen som kanske har en annorlunda verksamhet och det, de har ju 3-4 bra matcher under en hel vårsäsong här hemma. Mm. De måste åka ut i Europa. Det är självklart att vill vi få fram toppspelare i Europa, då ska vi också börja matcha mot de bästa lagen i Europa. Mm. Den klubben jag var så vi möter fänken motstånd helt enkelt, det är det jag menar. Ja. Ja, den klubben jag var i förut, där hade vi ju som motto att vi skulle åka på 3-4 utlandsresor per år. En, två på våren och en, två på hösten. Och försöka matcha mot de bästa lagen i Europa. För det är dit vi vill. Jag tycker att det är viktigt väl också. För sen lär man väl sig under seriesystemet också. Om man bara spelar i Sverige så möter du ändå. Just i Stockholm, du kanske inte åker iväg runt om i Sverige så himla mycket under en säsong. Då blir det ju att du möter de här akademilagen i Stockholm. Då möter du AIK, Djurgården, Bayern, BP. Mm. På repeat. Och sen flera, det finns ju flera topplag här runt i Stockholm. Men du möter ju samma lag, samma spelare hela tiden. Du vet hur de spelar, du... Absolut. Det som förbundet har gjort bra tycker jag, det är ju att man har ju börjat med nationell serie nu. Mm. Det vill säga att nu spelar man U19, U17, nu är man på väg ner i U16 också, i P16 där. Det är att man spelar en nationell serie, man spelar mot de bästa lagen i Sverige. Det är mycket bättre. Även om det kostar tid och det kostar pengar, så är det mycket bättre och värt det tycker jag. För att då får vi mycket bättre matchning, och det är dit vi måste. Men den vardagliga matchningen för våra 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14-åringar, den måste också bli bättre. Okay. Hur gör vi? När jag växte upp, då fanns det en elitserie i Sankt Erikscupen. Mm. Och det får man ju inte ha, man får extra svår. Mm. Och den extra svår kan vem som helst anmäla sig till. Nu senast, eller senast var det inte, jag hade 10 laget, men innan så hade jag 05-1 i BP och 06-1. Men 05-erna, vi var med extra svår i Sankt Erikscupen. De första 3 omgångarna så spelade vi, då vann vi med 12-0, 12-0 och 24-1. Men det ska inte vara... Så på 3 matcher hade vi 48-1. Sen fick vi lämna ifrån oss resten av matcherna i extra svår. Och det jag menar, där är det en entusiastisk föräldratränare, återigen med all respekt, som tycker som vill mycket. Han vill mycket, vi ska vara med i extra svår serie. Och då blir det istället så att
då blir det såna här enorma liksom klyftor. Mm. Då blir det ingen som tjänar på det heller, som du säger där, med matchning, om att de ska bli bättre. Det blir varken bra för motivationen för spelare som kör alldeles för svår nivå, och de får inte lika, även om de får spela så blir det ju inte roligt kanske att komma och spela en match. Du tänker du är jättetaggad, ska du komma dit och torska med 12-1? Mm. När vi var så överlägsna, då går vi in på andra tankar istället. Okej, vi får bara använda 3-touch. Ja, spelet liksom. Bara vända spel, spela upp, spela tillbaks, vända spel. Mm. Bara att de får pressa och så får vi spela oss ur pressen. Det blir helt andra. Och det kan ju vara bra liksom, att jobba med det. Men kanske inte 4 matcher. Det blir inte roligt i längden. Nej. Det blir ju för varken någon av dem. Varken om man vinner... Alltså, sen är det ju alltid roligt att vinna en fotbollsmatch, men sen är det säkert inte, det är ju inte det roligaste om man inte känner att man har fått ett bra möte heller. Om man absolut. Ja, men du, och du säger också ett starkt citat i din bok, tycker jag, som jag vill ta upp det. Redan som 12-13-åring kan du peka på den spelaren som inte kommer kunna bli fotbollsproffs. Den är ju verkligen, det är ett starkt, du har det, du ser det. Det är ju väldigt starkt såklart, men det är klart som 12-13-åring så ser jag ju klart och tydligt vem, och det tror jag, det är inte jag ensam om. Mm. Har man ett tränat öga, hållit på med det, så är det självklart du ser det. Då kan jag peka ut direkt i en grupp, den där kommer inte bli det, den kommer inte bli det, den kommer inte, den där har, tror jag har chans på det. Och så, sen har jag lärt mig en annan sak, man ska aldrig räkna bort någon. Nej, det måste jag säga, det finns extrema fall, så absolut. Är det någon som har chockat dig med en sån där, att du tänkte liksom, det här var kanske lite halv över, eller, och sen har de verkligen lyckats senare i... Ja, men det, absolut, det finns det. Kanske inte gott att bli fotbollsspelare. Nej, men alltså men, liksom men, verkligen har utvecklats. Har klivit upp och spelat i Superettan. Ja, kommit långt. Liksom. Vart och nosat på allsvensk fotboll. Men inte spelat hela vägen i allsvenskan. Men vart där och nosat i alla fall, men ändå blivit en hyfsad Superettan-spelare. Och det är ju väldigt bra i Sverige. Det att, att man aldrig ska ge upp ändå, att man ändå kan... Absolut. Och vi har stött och pratat om det nu ett tag, om det här med vad vi i Sverige måste utveckla. Och jag var här nu i Österrike och var med Adidas, och en kille som heter Mårten, som jobbar mycket med agenter, och han sa att vi ligger verkligen, verkligen en lång, lång bit ifrån andra länder i Europa, och att det här kommer bara bli värre och värre, och det kommer påverka hela längden liksom vårt landslag till slut, som vi märker nu att vi har ju ett svagare lag. Jag tror så här, jag tror att vi kan inte blunda för den stora skillnaden som vi är på väg, för även våra landslag, när vi pratar om 15, 16, 17, 18 års landslagen. Det var någon, alltså jag var på Vi Lirare, hade en jävla bra grej. Bosse Pettersson hade dragit ihop en stor sån här kväll med massa fotbollsexperter på scen och hit och dit, och sen var det någon från förbundet som satt, nej men vi är inte så, och jag vet ju precis hur det har sett ut, för jag har ju sett massor med pojklandskamper senaste åren, och man, när man, jag tror så här, när man sitter och försöker ljuga för sig själv, och då är man farligt ute. Jag försöker alltid rannsaka mig själv i det jag gör. Ja. Fan, här har jag gjort det här, har jag gjort jävligt bra. Det här har jag gjort jävligt dåligt. Det där måste jag, fan, vad har jag gjort fel där? Det där måste jag göra bättre. Hur gör jag? Mm. Och vi måste också göra det i svensk fotboll, tror jag, på ungdomssidan. För det är självklart att när Dejan Kulusevski står och pratar om att han kommer från en annan värld, han är inte van, liksom, och att svensk fotbolls utbildning måste bli annorlunda och bättre. Mm. Vi kan inte tro att vi ska börja med en akademi i 13 års ålder. Vi har ju missat det, som att jag går i skolan och jag hoppar över 1:an, 2:an, 3:an och så hoppar jag in rakt in i mellanstadiet 4:an. Då har jag missat väldigt viktiga bitar i min utbildning och min undervisning. Och jag har luckor i min skolutbildning. Och det är precis likadant, anser jag, att det blir här i fotbollen. Sen finns det de som säger... att, ja men titta, vi får ju fram landslagsspelare. Ja, men det är ju självklart att vi får fram landslagsspelare. Någon måste ju spela i landslaget. Men då beror det på vilken kvalitet vill vi ha på landslagsspelarna. Vår kurva går neråt. Det är det vi måste titta på. Tyvärr så är det. Jag älskar Janne Andersson. Jag försvarar Janne Andersson. Men man ska veta att Janne har inte samma material att jobba med. Mm. Alltså man ska hårdra det lite. Han har några stjärnor i Kulusevski, Emil Isak. Forsberg, Alexander Isak och några till. Men han har inte det så många som spelar. Vi jämförde, jag såg landskampen här med en god vän till mig som är väldigt, väldigt insatt i all europeisk toppfotboll i princip. Och kan allt på, han är som ett datageni när det gäller spelare. Österrikiska spelarna, deras spelare spelar ju
ute i proffslivet. Mm. De har flera som spelar i toppklubbar. Vi har knappt några som spelar i toppklubbar. Tre stycken. Ja, det är för lite, och det är för lite helt enkelt. De är inte riktigt ordinarie. Lindelöf är inte riktigt ordinarie. Forsberg har ju gått lite kraftgång. Han har ju fått spela lite till och från. Men, och sen hade han en bra period när han fick lira. Och vi har problem. Och när Martin Olsson går in, som har spelat en match på ett år i princip. Mm. En hel match. Då har vi enorma problem. Och då, det jag menar, jag tycker synd om Janne i det läget, för han har inte så otroligt mycket att välja på. Vi kommer komma in på Janne och Sverige lite senare. Jag tänkte, vi måste ju prata lite om dina lag, Peter. Du har ju tränat många, många fina lag. Och jag tänkte gå in på BP 98 först. Ett lag som verkligen gjorde succé lite överallt, på medievärlden men också på planen. Berätta, vad var styrkan i det laget? Styrkan i 98 var nog att det fanns en enorm, enorm lagsammanhållning. Mm. Alltså den var extrem. De här killarna, det roliga idag när de är 25 år gamla, det är att de ses och träffas och så fort de är hemma från proffslivet och hit och dit. Med att min son var där så har jag ju väldigt god inblick, och jag var ju 4 år i 98-erna. Plus att jag hade 98 lag 4 från 8 års ålder. Okay. Och 98 lag 4 var ju ett breddlag med 14 killar och en tjej. Och tjejen idag spelar i Juventus, Amanda Nildén. Ja. Och i det breddlaget, då de var 8 år, då sa jag det att jag tar det här laget på ett villkor, det är att vi kommer träna som ett akademilag. Så vid 8 års ålder så började vi träna som ett akademilag. Och det var ett klasslag i Norra Ängby. Och sen 2 år senare, när de var 10 år, då mötte vi 98-1 och vinner mot dem i semifinalen i DIF-cupen. Så att det var ju fantastiskt roligt. Men efter det så slog vi ihop, gjorde en stor trupp där vi hade 17 spelare. Där vi slog ihop mycket spelare från 98-4 och 98-1. Och det blev väldigt lyckat, där vi fick väldigt mycket bra spelare. 98-1 var ju väldigt bra innan också. Men hur många därifrån är proffs nu då? Vi har ju, om vi börjar nerifrån, så Viktor Göransson slutade ju tyvärr som 19-årig. Han var ju en av de bästa målvakterna som jag någonsin har haft i pojklag. Han var med i pojklandslagen och det gjorde debut i BPSA-lag och det, sen slutade han. Nu jobbar han som mäklare. Men annars så har du ju Felix Beijmo, högerback. Han är i AGF Århus, har skrivit på ett nytt avtal här, och de har väl köpt loss honom från Malmö FF. Mittbacka så har du ju Amadeus Sögaard, som idag spelar allsvenskan i BP. Ja. Och Amadeus är en extrem inställning. Vilken kille, vilken krigare. Han spelar riktigt bra den här. Nej, det här såg jag var vass. Han har varit så jävla bra. Plus att han har varit väldigt mycket skadad under sin karriär. Hela tiden jobbat och kommit tillbaks. Vad tror du om han var lite samt? Kommer han ta vägen till Europa? Toppligorna? Bara jag skulle gissa. Kanske inte, men jag tror att han kan fortsätta spela i toppklubbar i allsvenskan. Det tror jag. Sen får vi se, man vet ju aldrig. Det som jag säger, man vet aldrig. Men där har du Amadeus då, mittback. Du har Hjalmar Ekdal som har haft en fantastisk utveckling. Som gick via Frej, Hammarby till Djurgården och sen nu proffslivet, och nu gick han ju, nu får han spela Premier League nästa. Rekordlag i Burnley också. Ja, det är fantastiskt. Ja. Tror han kommer prestera det nästa år bara i Premier League? Lite tankar. Tror han kommer starta? Det är mycket konkurrens i Premier League. Ja, men jag kan tänka mig det, för det roliga är där, det är ju att Vincent Kompany gillar ju verkligen, han är ju handplockad av honom, och han är ju gammal mittback också, så det tror jag Jalle har en stor fördel av. Okay. Inte en dålig tränare att ha och få lära sig som mittback heller. Pep hjärnan ligger i han. Men, fortsätter du där och titta, så har du ju dessutom Samuel Persson som han spelar i Superettan i Öster. Mm. Han var väl i Dalkurd också, tror jag. Var han i Öster? Dalkurd i alla fall var han i. Samuel Persson. Och sen har du Tatto Varmanen som idag spelar i Öster. Helt ordinarie. Som var i finska ligan också, i IFK Mariehamn. Okay. Så man tänker inte på de här spelarna. För att man tittar bara på landslagsspelarna. Sen har du Thomas Ischewood som idag spelar i Bundesliga Zwei. Han var i Bayern München ett tag. Ja, som ungdomsproffs. Han gick upp till... nu, de gick upp i Bundesliga, så han kommer spela där nästa år. Han var i Östersund ett tag väl också? Han var i Östersund två år. Så att, sen har vi ju Josef Ceesay som är i Malmö FF. Vi har Viktor Jöker som kom precis efter fotbollsfabriken där. Ja. Men det roliga är att Viktor Jökeres, han var inlånad redan 2009 när han var 11 år. Jag har en jävla häftig lagbild där när vi spelade en turnering i Finland, där Viktor är med. Och sen var han inlånad med oss
hela tiden när han var, från han var 11 år, när han var 12 år, när han var 13, så vi byggde relationer. Jag hade bra kontakt med Stefan Gyökeres, hans pappa. Stefan Gyökeres pappa är ungrare, min pappa är ungrare. Så man, det var naturligt. Relationen där, ja. Precis, men ändå så, de hade en sån bra verksamhet i Aspudden och då kunde han vara kvar där och sen kunde han komma när tiden var mogen. Däremot så började Viktor Gyökeres redan när han skulle börja sjuan, som 13-åring, skulle fylla 13 där. Mm. Då började han i Alviksskolan där jag hade hand om fotbollsprofilen. Så jag hade Viktor två pass i veckan under 7-8-9. Ja. Plus att han fick jobba det. Sen har vi ju Besard Sabovic idag i Djurgården. Vem har vi mer? Har vi glömt någon? Det är redan tillräckligt väldigt många. Men det är otroligt från en kull. Yes, det är en kull. Det är då får man ändå se att ändå visa prov på att ni ändå har haft den här, att ni verkligen inte har missat någonting i de här tidiga åren. Att ni har haft den här, utvecklingen har gått rätt ändå genom att det är pass många som har lyckats. Absolut. Sen kanske det är liksom det särklass. Man kanske inte har lika mycket tur med de här kvaliteten på spelarna. Men ändå att de har fått den utbildningen då genomgående. Och att det verkligen har visat prov på att det lyckas med att folk kan bli på den. Sen hade vi faktiskt Josef Colli där med en hel del med 98-erna. Och sen var ju dessutom Jola Sorro som jag faktiskt värvade in från Haninge som 10-åring. Känsligt att prata om, men det här var ju x antal år sedan. 15 år sedan. 14. Men, var det lite från Alviksskolan där? Men han började i Alviksskolan och han var, bodde ute i Haninge där och då tog jag honom till 98-1 och där började han och var med ett år med oss och sen gick han ner till 99-erna för han gick i skolan med 99-erna och ville där. Och man måste också titta på de mjuka värdena. Mm. Och det pratar man inte mycket om när man pratar om ungdomsspelare. Alla barn är olika. Alla är olika fysiska, alla är olika mentala, både tjejer och killar. Och där tror jag att det är otroligt viktigt att man liksom tittar också på de mjuka värdena. Mm. Och det var ju det som när du frågade vad var hemligheten med 98-erna? Ja. De mjuka värdena. Det var en otroligt fin grupp. Grabbarna älskade att hänga med varann och de hänger än idag, vilket är skitkul. Ja, gemenskapen kanske var det starkaste i laget. Du, vi ska gå in på ett annat lag som också många där hemma, jag vet. Många är ju rätt unga, de som lyssnar och kollar på Sportartsen. Många drömmer om att bli fotbollsproffs och de har ju växt upp med BP06 såklart. Det laget som man kunde följa lite överallt. Och berätta, det laget, vad var det speciella med det laget då? Fantastiska fotbollsspelare såklart. Det fanns ju inte en enda svag punkt i det laget. Vi hade grovjobbarna, vi hade otroliga karaktärer, vi hade tuffa bollvinnare, vi hade spelgenier. Vi hade hjärnor, vi hade målskyttar, vi hade bra huvudspelare, vi hade små tekniska lirare som Faber och Fabian Andersson och Charlie Nildén och Lukas Bergvall. Vi hade starka, löpstarka killar på kanterna i Victor Caro lagt till vänster med en fantastisk vänsterfot och som hade ett galärslavsjobb i det spelsystemet vi jobbade i med att jag hade spelat med pocket play med 7 och 11 som droppar in när vi skjuter upp ytterbackarna. Och vi hade Gabby Söder som idag, eller förra veckan var på landslagsläger i 06-erna, men då som mittback, han var ju ytterback då i det spelsystemet. Ett extremt, vi hade Filip Rolke och Bangura med enorm snabbhet i Filip Rolke och jättefint långt passningsspel i Filip Rolke. Bangura som var extrem duellspelare. Bägge var starka i huvudspelet. Vi hade ett mittfält med Charlie Nildén som låg rätt som sexa, som styrde spelet och som alltid bestämde. Han var ju så här liten, Charlie. Alltså, han är ju 60, nu har han börjat växa. Han kommer bli jättebra. Vem jämför han med, Charlie? Om du skulle jämföra med en spelare i dagens, är det lite Gavi, Pedri, aura på honom? Absolut, absolut. Han är lite, han bestämmer takten i spelet. Han är extremt skicklig. Taktpinnen har en liten maestro där på mittfältet. Ja, nej, men han har en spelförståelse som ingen annan har. Jag brukar säga att då när han var 10 år så sa jag, ja men Charlie, ja men han har bäst spelförståelse i hela BP:s akademi. Från 8 års ålder hela vägen upp till A-laget och alla bara garvar. Men jag tycker det utan över det. Han är en tänkande August. Han låg 2-3 steg före sina medspelare och motståndare egentligen. För de som inte vet det hemma, vart är han idag då, Charlie? Vad händer med han just nu? Charlie är BP:s U19-trupp. Okay. Han är skadad. Han var skadad nu i nästan 3 månader. Okay. Så att jag tror att han kommer, han var tuff skada i knät. Så han kommer väl gå igång nu efter sommaren i augusti och träna för fullt. Nu går han på rehab. Och Charlie hade nog legat längre fram om han hade varit fysiskt före. Han har ju varit lite långsammare i sin utveckling. Och det har inte
det har inte varit negativt för honom. För han har fått utveckla så många andra saker på plan och bli ännu smartare och ännu snabbare i tanken och ännu bättre tekniskt. Använda det och, man har med... Och han har alltid spelat mot stora spelare. Nu, jag var hemma hos Charlie förra veckan för att Matilda, hans syrra, tog studenten. Så då var vi, hon är tillsammans med Wilmer Rodefalk som är i Djurgården. Allt går ihop på det. Peter är en grund. Och Charlie är ju syster till Amanda Nildén som är 98-4 som är Juventus. Så att, jag kan tänka mig att det är många som är som går ihop i DP, men det är lite av en gudfader där fallet. Så var jag där på studentmottagningen och då träffade jag Charlie, så att vi pratade lite. Och han har ju börjat växa ordentligt nu. Okay. Charlie kommer bli en toppspelare. Om du ska säga, blir du Europas topp 5-liga på han? Han kan absolut spela i toppligor i Europa på sikt, tror jag. Om vi pratar, vi måste ju såklart prata om en person som har fått mycket media, som nu spelar i Djurgården, Lukas Bergvall såklart. Mm. En spelare som många där hemma ser upp till. Vad är det som gör att Lukas är så bra? Var det rå talang från början, eller är det en produkt som har jobbat sig fram, eller är det bägge två? Lukas har en specifik egenskap som är liksom, självklart, han är en rå talang. Alltså första träningspasset när jag kom ner, när han var 9 år gammal. För jag hade ju 06-erna i 4,5 år. Då, det var november 2015. Och jag släppte dem i mars 2020. Och det är självklart att när jag kom ner på första passet och jag såg Lukas, jag kände bara, men herregud, vad gör killen? Alltså, var han verkligen överlägsen? Ja, men han var extrem redan då. Och det såg man. Och min erfarenhet är att när du är så duktig som liten, har du det mentala och du orkar jobba hårt hela vägen, då kommer det bli en riktigt, riktigt bra slutprodukt. Mm. Men Lukas har ju den här råtalangen och liksom farten med boll och allting. Jag vet inte hur många matcher, viktiga matcher som han har avgjort för oss när han har klivit fram ute i Europa, då är han som kliver fram. Vi möter Atalanta som då var vi spelade kvartsfinal mot Milan när vi var i Pescara. Vi vinner med 2-0 och Lukas Bergvall gör bägge målen. Han nickar in 1-0 och sen gör han ett drömmål, 2-0 målet. Och Milan hade en ganska jobbig coach. Han var väldigt arrogant, arrogant och tryckte typiskt ner. Typiskt italienare. Skulle trycka ner mig lite. Men och efter matchen, ni kommer inte ha en chans. Ni kommer spela mot Italiens bästa lag här nästa match. Det är Atalanta, och det är klart, det där gav mig bara morötter. Jag tänkte bara, oj, nu ska jag tända grabban ännu mer. Och då är det Lukas Bergvall show. Lukas gör 1-0, jag ska visa frisparken här sen, jag har den faktiskt i min... Vi lägger upp den på TikTok också här. Ja, men den är fantastisk. Han skruvar förbi mur, alltså i fel hörn, med högerfoten skruvar han förbi, vilket är fantastiskt. Men Lukas, vi vinner med 4-1 mot Atalanta, och vi gör en av de bästa matcherna vi någonsin har gjort kanske. Men då gör Lukas 3 mål i den matchen. Och han är extrem. Alltså han är extrem. Ja. Och det är då han blev jagad. Mino Raiola hade någon scout där och kom fram med en Pogba-tröja. Då var Pogba i Milan då, tror jag. Ja, eller Juventus första. Men Lukas har alla de här sakerna. Men Lukas har två saker som vi inte ska glömma. Mm. Han älskar att träna. Alltså... När han kan träna och vidareutveckla hela sin talang med stenhårt arbete. När man ger honom morötter hela tiden. Och han har väldigt bra föräldrar som står med bägge fötterna på jorden. Mm. Och då får du också ett barn där Lukas är otroligt ödmjuk. Okay. Och det är också han. Han vet om att han måste liksom jobba hårt. Och vi har aldrig gjort någon skillnad på Lukas i laget, fast han kanske har varit den stora stjärnan. Mm. Vi har aldrig särbehandlat honom på något sätt. Det är väl viktigt att man inte flyger iväg i tidigt. Lukas... Ja. Jag vill bara säga en sak som är intressant med Lukas. Han fick ju väldigt mycket, just den här serien som var ute på YouTube, som skapade väldigt mycket visningar, som var på 24, och det gjorde ju stort väsen av sig. I det läget, när du är... Utan att säga det, stjärnspelare i ett lag som går otroligt bra, vinner cup efter cup, stora turneringar ute i hela världen. Och samtidigt är du så ung, får media på dig. Det kan ju enkelt bli att du får huvudet högt och börjar få lite storhetsvansinne. Hur gör du där i det läget? Hur gjorde han för att inte liksom, okej, jag måste fokusera på fotbollen, jag är inte där jag vill vara ännu. Var du en av dem som sa till han, eller hade han det i sig, den här, jag är inte där? Jag tror att han hade det i sig, men som sagt, han har en väldigt bra, väldigt trygg familj. Och det tror jag liksom, hade du däremot haft en hetsig farsa eller morsa som hade hetsat och
vilja, då tror jag då hade det varit mycket jobbigare för honom. Men han står med bägge fötterna på jorden. Och det är väl lite så här, det året Lukas Bergvall hade 2019 var extremt. I april så är vi i MIK-tournament utanför Barcelona. Vi slår Olympic Marseille i semifinalen. I kvartsfinalen möter vi Atletico Madrid och vinner med 2-1. I finalen möter vi Nordsjälland som har slagit ut Liverpool och Olympic Lyon på sin halva. Men, och Nordsjälland var, men då liksom, och då blir det Lukas, då kommer han med All-Star-team. Vi åker hem, spelar Gothia Cup, vinner Gothia Cup. Bäst spelaren i teamen. Och han blir man of the match i finalen. Sen i den 20 eller 22 augusti så åker vi till Kroatien. Också samma år, 2019. Och det, där är hela Balkaneliten. Det är alltså extremt mediamure cup. Vi har Dynamo Zagreb, Röda Stjärnan, Hajduk Split från Kroatien. Vi har MTK Budapest som då var bästa laget i Ungern i 06. Vi hade Slavia Prag som var bästa tjeckiska laget. Vi hade bästa polska, men hela Balkaneliten. Och i den turneringen, det är 16 lag där och vi vinner där. Vi är en av de tuffaste matcher jag faktiskt någonsin har varit med om, i kvartsfinalen mot Dynamo Zagreb i deras lejonkula. Vinner vi med 1-0. Och vem är mål? Det är Jonathan som gör mål på assist av Lukas, där Lukas vänder ut och in på tre spelare och lyfter en lång boll som serverar mellan ytterback och mittback, så kommer bollen och Jonathan skär in och gör 1-0. Men då när vi kommer in, då samlar de alla tränare innan finalen. Och då säger de, vi ska utse matchens lirare, alla får lägga en röst. Då säger Dynamo Zagrebs tränare då, före detta VM-spelare, it can be only one, the number 10 in Sweden, the blonde Sweden. Nej, och då är det 15 stycken som röstar på honom, och jag är den enda som inte röstar på honom, för jag får inte göra det. Nej. Och han var ju överlägsen. Men den stora grejen är när vi en månad senare i september åker till Madrid Cup. Och där vi slår PSG i kvarten. Vi slår PSG i kvarten, Bayern München i semin, Atletico Madrid i finalen. Men Atletico Madrid hade i sin tur slagit ut Barcelona i semifinalen, Chelsea, Juventus. Så att det var en otrolig turnering. Och där är ju faktiskt, där är ju Lukas, där är han i sitt esse. Han är extremt bra, han är så skicklig. Han växlade upp också match efter match. Och då är han 13 år gammal 2019, och då ska vi veta att vid 13 års ålder möter de här lagen, väldigt många ligger fysiskt före. När vi möter PSG, han Emery där som spelar idag, som har spelat Champions League med det, så han är alltså han var ju, man ser på bilden där. Jag såg en bild på Instagram där. Han är ju två huvuden högre och muskelmassa. Men Lukas var extremt skicklig. Året efter där mot 2020, då hade Lukas ett litet dipp. Då dippade han. Och ändå så liksom och jag släppte ju laget då när jag blev sportchef i BP i mars 2020. Och ändå så är han ju väldigt, väldigt stark och jobbar på. Liksom att det, och sen så bara pang, sa det året efter igen. Och då så det gäller att liksom, en fotbollskarriär går inte bara rakt fram, och det tror jag är viktigt också att påpeka. Och sen får man ju trycka på rätt knappar. Som jag sa, alla människor är olika. Killer och tjejer är olika. Fysiskt, de är olika mentalt och allting. Vissa kanske behöver lite mer kärlek. Vissa kan du vara lite tuffare mot. Men vissa måste du liksom pusha ännu mer. Och vissa klarar av det. Några klarar mindre av det. Alla klarar av det på olika sätt. Men det är ju verkligen häftigt att se en sån spelare kunna växla upp nu också. När nu alla är vuxna runt om, han har spelat allsvenskan och gör succé. Hur långt tror du han tar sig, ärligt talat? Blir det Premier League? Blir det snackligt topp 5-liga? Jag tror inte att man ska sätta den pressen på honom. För det gör liksom halva Sverige. Och sitter jag här och säger något, då gör jag bara honom en stor otjänst. Men det är självklart att... Kan han nå eliten i alla fall? Jag tror att han kommer kunna bli hur bra som helst. För att jag tycker att han har internationellt. Den farten han har med bollen, han kommer en mot en. Du kan inte ta honom där. Han är internationell. Han är liksom, och min erfarenhet att har det varit så kommer det också vidareutveckla det hela vägen. Och det ser vi ju också nu liksom att hur det funkar. Men han ska få lugn och ro i Djurgården. Han ska få utvecklas där ett år, ett och ett halvt år.
beroende på. Det är inte mitt bord, det är Bosse Anderssons bord. Ja. Men han ska få lugn och ro här. Utvecklas. Han kommer göra dåliga matcher, han kommer göra riktigt bra matcher. Men han kommer behöva liksom få lite mer jämnhet. Men det som höll kvar med ändå, som jag har haft med hela, det, för den quoten som jag har lyssnat på av dig, det är det här som, citatet som du säger med att man spelar som man tränar. Mm. Och det sitter ju verkligen med att man hör att han är träningsfreak. Och det är gemensam faktor ändå för alla de här bästa spelarna. Det är ju drivkraften av att verkligen träna. Igår efter träningen på Kaknäs efter Djurgården hade jag uppdrag att ta med Lukas upp till Djurgårdens knatteskola eller sommarfotbollsskola. Mm. Han var där och tog bilder och skrev autografer. Den ödmjukheten och hur skön han är med grabbarna och börja jonglera och skjuta frisparkar med. Det är underbart att se. Sen efter det så kör jag hem honom. Då sitter vi i bilen och pratar och då säger jag till honom, det är otroligt viktigt att du spelar på din instinkt. Börja inte tänka för mycket. Spela på din instinkt, då är du som bäst. Mm. Sen måste du självklart inakkordera i det taktiska och vara med där. Men för det är då han är som bäst, när han kan göra bara en vändning, för att han har gjort det hela sitt liv. Man känner sig det sitter naturligt. Det är den feeling han hade mot Häcken när han var fantastisk. Ja, det var ju... Han spelar, det allt bara sker naturligt. Och jag har sett det sedan han var liksom 9-10 år. Och det är klart att han kommer kunna spela så även när han blir vuxen. Därför ska inte han springa och tänka så jävla mycket. Nej. Han ska spela på instinkt. Och det tror jag är viktigt. Och bara liksom hitta glädjen i det han gör. Otroligt viktigt. Du har en ny roll nu. Du jobbar i Djurgården som sportkoordinator. Berätta lite, vad är det som kommer på nästa? Vad händer här för dig då? Är det något fräscht nytt som kommer komma? Sporttouchen exklusiv. Nej, men jag har ju fått en drömroll. När jag träffade Djurgården förra sommaren för ett år sedan, då gav Bosse och Henke Bergen, vdn där, och sportchefen gav mig ett vitt papper och sa det. Vad är du bäst på? Vad vill du göra? Vi vill få ut så mycket som möjligt av dig. Och jag sa det, jag är ingen datakille som ska sitta på kontoret 9-5. Liksom, då ska ni inte anställa mig, sa jag. Nej. Utan jag är bäst ute på fältet. Åka och titta på träningar, matcher. Träffa spelare, agenter, tränare. Få verksamheten att bli bättre. Och titta på, vad gör Djurgården bra just nu? Vad gör man liksom mindre bra för att man kan vidareutveckla? Jag vill hela tiden utveckla mig och klubben jag jobbar i, så att vi kan ta steg hela tiden inom det vi gör. Så det är det jag gör. Har du någon liten ny talang du har på ingång här som inte någon har sett ännu? Vi har faktiskt precis signat en ny, tycker jag, en stor talang. Han är född 2008. Han kommer från Karlslund. Han heter Ahmed Saed. Han flyttar hit om... Vad är det för datum? Om 8 dagar. 1 juli flyttar han till Stockholm med sin familj och kommer börja spela Djurgården från 1 juli. Och jag tycker han är fantastisk. Vilken position är han? Han är vänster forward, höger forward. Vill vi att han ska skära in, då kommer han från höger och gå med sin fina vänsterdoja och knorrar in. Eller vill vi att han ska trampa runt och spela in bollen, då gör han det. Så det är ett namn att hålla koll på helt enkelt. Han spelar med Karlslunds U19 emot Skiljebos U19 för 2 månader sedan eller vad det var. Då vann Karlslund med 3-0 i U19. Killen hade inte fyllt 15 år då. Då gjorde han alla 3 målen. Han är en jätteintressant talang. Och vi ska ta hand om honom i Djurgården och ge han tid till att ta sina steg i Djurgården också. Du, jag vill bara säga till er hemma, ni som lyssnar, glöm såklart inte att lyssna på Peter Kisvaludis bok. Den är väldigt bra. Man kan lyssna på den. Jag lyssnar på den faktiskt. Ja, 3 timmar och 50. Kul. Behaglig röst har du. Ja. Så väldigt skönt att lyssna på. Men du, jag tänkte att vi ska göra lite lek nu. Lite ja och nej brukar jag köra med gäster. Okay. Och nu är det bara ja och nej. Du är bra på att prata, men nu får du vara lite lugn här. Okay. Så det är ja eller nej, okej? Okay? Inga förklaringar. Nej, nej, nej. Nej. Gyökeres, är han Sveriges bästa nia inom 3 år? Ja. Ni ser, han börjar tveka redan nu. Han vill sitta och formulera. Jag på Isak. Nej, det är han alla men, tänker men, på. Men i 4-3-3 kan jag vill ju spela 4-3-3 där jag vill att Isak ska komma lite från kanten och Jöker som är tung. Jag vill ha Dejan och Isak på kanterna och Jöken i mitten. Det är en jävla tyngd, snabbhet, finurlighet. Alla är 3 helt olika tycker jag. Ja, nej, men det är Dejans jävla kvickhet och vända bort och kunna sticka in men bollar. Men det är ett jävla anfall. Och liksom Jöken som är en jävla gammaldags centertank, Gunnar Nordahl. Och sen har du Isak med sin snabbhet och rapphet och finur. Alltså drömman. Ja, vilket ja och nej det väl blev. Den är bra ändå. Ja, jag håller med. Det är okej, du får slänga. Men nu är det bara ja och nej. Ja. Saknar du BP? Både och. Ja och nej? Nej, faktiskt inte. Jag trivs extremt bra i Djurgården. Mm. Okay. Kommer Djurgården att ta sig till Europa i år? Absolut. Är Lukas Bergvall kvar i DIF nästa år? Ja. Kommer han lämna DIF inom 3 år? Ja.
Borde Zlatan ha lagt av sin karriär tidigare? Ja. Är Kulusevski i sin peak, sin prime? Sin Nej. Bästa version? Nej. Är han den största talangen du någonsin tränat? Uff. Ja, det är han. Så han är en större talang än Lukas Bergvall? Ja, men han har ju nått längre i nuläget, så ja. Han måste ju ta Dejan just nu, för han har ju kommit längre. Annars sätter jag en jävla press på Lukas. Ja. Så jag måste vara liksom... Jag vet att du gillar bilar. Är Porsche bättre än Ferrari? Nej. Känner du dig yngre än vad du är, Peter? Ja. John Mellberg, han tog just nyligen till RB Leipzig. Du känner till han väl, tror jag. Kommer han slå igenom i Tyskland? Jag ska visa. Jag har tränat John i 3 år. 3,5 år till och med. Ja, just det, förlåt. Men det är okej, berätta, jag vill höra det här nu, så kör. Ja, men, ja, han kommer slå igenom Tyskland. Jag kan säga, John, han har lite av Lukas förmåga när det handlar om den mentala och den här jävla goet och vilja träna och ha en ruggig vinnarskalle. Jag vet inte om jag har tränat någon unge någon gång som har större vinnarskalle än John Mellberg. Han är precis som sin farsa. Ja, jag fick ju förmånen att jobba med Olof. Mm. Han var ju med i två år där. Och jag lärde mig extremt mycket av Olof. Och John var ju med då i 05-erna fast han är 06-a. Mm. Sen lånade vi med John lite. Så här. Men alltså extrem vinnarskalle och en fantastisk vänsterfot. Mm. Han är redan nu 1,90. Bygger du på muskler på den. Ja. Får en vänsterfotad topp mittback. Vi hade faktiskt chansen att ta John också till Djurgården. Ja. Men sen när han får den här förfrågan från Salzburg, Red Bull Salzburg, så är det självklart att han ska ta den också. Ta den. Och jag önskar han all lycka till och jag tror att han kommer absolut lyckas. För det är en jävla fin fotbollsspelare. När man får så här lov av Peter Kisvelud, då vet man att man har gjort det bra. Tycker du att Janne Andersson borde få sparken? Ja, nej nu. Tillbaka nej. Till den. Nej, okej. BP06, är de bättre än 98? One v one, de möter varandra. Vem vinner? Det här måste förklara den här duellen. Det här är mål. Är 06 bättre? Ja, nej. Ja. Okej, de är bättre. Nej, men du hörru. Fan vad skit jag kommer få, grabbar. Ja, det kommer kommer. Förlåt, Sporttouchen grillar. Det var inte meningen. Förlåt, Peter. Nej, men det är bra. Men jag skulle vilja förklara lite. Ja. Men det, men, säg, du kan göra det förklaringen. Jag tror så här. 98-erna kommer få fram flera spelare hela vägen. Jag tror 06-erna kommer inte kunna få det för att 98-erna var extrema. Alltså de var extrema. Däremot ska vi veta att 98-erna, där vann vi internationella turneringar, men vi vann bara en. Och där vi slog ut Milan i semin med 2-1 i en jävla match i Finland. Vi slog Hertha Berlin i finalen. Mm. Vi ser i Sankt Petersburg i kvarten. Och det var Jökeres med inlånad, kan jag säga. Och då hade vi ett sjukt sjumannalag. Vi hade Victor Göransson i mål. Vi hade Jalle. Vi hade Felix. Vi hade Bessard. Vi hade Alberto Catenacci som ändå spelade som 17-18-åring, spelade han 44 matcher i Superettan som 17-18-åring. Sen bara la han skorna på hyllan, vilket är för jävligt. Han hade blivit jävla fin fotbollsspelare. Varför la han skorna på hyllan? Nej, han ledsnade. Han sa, jag kommer ändå aldrig nå Serie A, då kan jag lika bra hoppa in i familjen. Ja, men han sa det. Du förstår det liksom. Ja. Nej, men det är svårt. Men 98-erna... 06-erna var extremt bra när de var som bäst. Extremt bra. Det var inte, 98-erna hade inte samma. Jag kan säga, 98-erna, vi var nere i Caorle, nere i Italien och skulle spela en superturnering. Vi ska ställa upp mot Atalanta. Atalanta är ju då Italiens, bästa akademi. De är extremt bra. Och när vi ska möta Atalanta, då har vi alltså ett lag med Victor Göransson. Vi har ett lag med mittbackar, med Josef Colli och... Hjalmar Ekdal. Vi hade en vänsterback med Amadeus. Vi hade en högerback med Felix Beimo. Vi hade ett innermittfält med Besard Sabovic. Var det Thomas Isherwood? Vi hade Jola Sorro. Vi hade Victor Jökeres. Vad är det för jävla ungdomslag? Det här är knappt ett A-lag. Vi hade sån extremt det är ett A-star-lag. Vi torskade med 1-0 på en feldömd straff. Och Kishvalodi var tokig på linjen. Du var inte glad där. Det där måste ju vara rakt igenom en av de största talanglagen. Det var en galet bra lag vi hade. Jag tänker så här bara. Det jag kommer lära mig av det du har berättat, det är mycket där också. Du pratar om framgång men också dippar. Alla har det.
både i jobbet, heltidsjobbet, eller som fotbollsspelare som Lukas kanske hade ett år där det var lite svårare. Jag vill avsluta min grej. Kör. Mm. Det viktigaste i fotbollen tycker jag, det är tre bitar som jag jobbar extremt hårt nu i Djurgården och som jag gjorde i min tränarkarriär när jag tränade ungdomar. Det var nummer ett i verksamheten. Du måste ha roligt. Glädjen är nummer ett av allt. Du kan aldrig motivera spelare när de kommer ner till träning om man inte skapar en jävla värme och glädje i gruppen. Du måste ha roligt. Och jag märker att oavsett, jag har varit extremt på många besök ute i Europa på klubbar det. Och ju högre upp jag kommer, desto mera skratt och allting är det. För man måste avlasta spelarna också. Det är nummer ett, glädje. Glädje. Nummer två, utbildning. Ge spelarna en bra fotbollsutbildning. Då kommer nummer tre automatiskt. Och det är spelarutveckling. Så glädje, utbildning, utveckling. Jobba okay. efter de tre parametrarna om man jobbar med ungdomsspelare. Och om de där hemma, för jag vet, det är många nu kanske som är 10, 11, 8 äldre som verkligen har, jag vill nå dit, jag vill bli fotbollsproffs. Vad har du för tips nu? Om vi ska säga tre, har du tre tips här du kan ge dig för att kunna lyckas? Jag tror så här. Som spelare då? Du måste jobba extremt hårt. Du ska älska att träna. Och det hör ju ihop med ettan. För du är beredd att jobba om du älskar att träna. Sen så tror jag att du måste ha liksom, du måste spela fotboll flera dagar i veckan. Du måste träna med bra kvalitet. Rätt träning för rätt ålder. Och du måste matcha mot bra lag. Okay. Det jag tror. Utmana dig själv då hela tiden. Absolut. Se till att ha jävligt roligt på resan. För det är AO. Du kommer ingenstans om du inte har roligt. Du måste ha glädje. Ja, nej. Då får ni, jag önskar lycka till alla er där hemma. Och tack så jättemycket. Vi måste börja runda av, Dante. Ja, faktiskt. Det här är säsongens sista avsnitt. Jag vill bara tacka alla er där hemma för den här grymma säsongen. Ja. Vi har legat etta på Spotify under över en och en halv månad. Vilket är helt sjukt för vår podd. Som jag liksom ska, jag kan inte fatta det, jag Dante började fan, grattis, det är imponerande. Ja, tack. Men jag det är stolt lite över faktiskt. En liten sommarpaus är välbehövlig nu. Och verkligen. Ladda upp batterierna. Ladda om batterierna och fylla på. Så kommer vi tillbaka Dante, eller hur? Exakt, en ny säsong, nya möjligheter det, vi kommer att komma ut i glädje och förhoppningsvis tillbaka här. Och så kanske vi har lite nya gäster och roligt snack. Det kommer ju ske mycket nu under sommaren. Som du sa innan här, att det, nu du jobbar som mest när det är spelare och ja, men så är det ju. Det sker mycket förändringar. Transferfönstret öppnar ju nu den 7 juli och även om det är Bosse som sköter väldigt mycket så försöker jag avlasta honom mycket i det. Så det är mycket som kommer ske och mycket som vi kommer behöva snacka om och glad midsommar. Glad midsommar och glöm såklart inte ni som är här. Gå in och följ Peter Kisverudde på Instagram. Det är goda tips, det är bra bilder, det är mycket minnen. Ni alla vet vilka BP06, BP98 är. Så gå in dit om ni vill se lite om Djurgården också, lite nyheter. Ja, och också lyssna på hans bok. Ni kan lyssna på den. Väldigt, väldigt bra. Jag tränade ett ungdomslag. Jag blev väldigt så här, inspirerad av dig, så att, tack för det. Kul. Och tack att du vill ha med här också. Ja, men tusen tack att jag fick komma. Fantastiskt. Kul att vara här. Ja, tack så mycket, hörni. Vi ses nästa säsong. Ta hand om er. Ciao! Efter en lång väntan, er favoritpodd är äntligen tillbaka. Ny miljö, uppdaterad, förbättrad. Den dynamiska duon Dante och Tim är redo. Med gäster, gott skratt och argumentationer. Ni kan